Den uppdaterar vi med rimmen när de blir färdiga. Så kolla in där på sverigesradio.se/Västmanland. Ni fortsätter jobba på gjutjärnsgrytan. Ja, den är, ja. Ja, bra. Ja. Ni får ta den sen. Jag har ett första utkast, den ligger och mognar. Ja, vad bra. Som ett bra långkok behöver. Ja, eller ett gott vin eller ett surt vin kanske. Jag har ju också sagt att man gärna får ringa in och önska någon låt idag. Och då ringde Moa. Hej Moa. Hej. Var ringer du ifrån? Fagersta. Vad gör du för något? Slår in julklappar. Oh, vad passande. Och så lyssnar du på rimstugan. Mm. Ja. Vad är det för klappar då? Eller är det inget du kan avslöja kanske? En mobiltelefon till min son. Oh, schysst. Har han önskat sig det länge? Ja. Oh, då förstår han kommer bli glad. Du ville höra en låt. Vad är det för låt? Tänd ett ljus med Lasse Stefans. Varför har du önskat dig just den låten? För att jag tycker de är riktigt bra. Mm. Är du Lasse Stefans fan så länge? Ja. Då så. Då har jag laddat upp med Lasse Stefans Tänd ett ljus. Tack för mycket för att du ringde och ha en fortsatt trevlig fredag, Moa. Ja, tack. Ha det. Hej, hej. Hej. När snön faller ner som stjärnor från himmelens sky, små flingor som målar i vitt och får mörkret att fly, då kommer det tankar som julens budskap sänt. De vaknar till liv av en tid som kallas advent. Tänd ett ljus som står för kärleken. Ett litet ljus som ger en tro på framtiden. Låt vår jul bli en jul som alla minns. Tänd som för alltid finns. Där dagarna vänder och livet går fram som förut, ljusen vi tänder på brinna fast lågan dör ut. Om känslan och värmen får leda den väg vi ska gå, då bär våra hjärtan det ljus som vi drömt om att få. Tänd ett ljus, ett ljus som står för kärleken. Ett litet ljus som ger en tro på framtiden. Låt vår jul bli en jul som alla minns. Tänd ett ljus som för som står för kärleken. Ett litet ljus som ger en tro på framtiden. Låt vår jul bli en jul som alla minns. Tänd ett ljus som för
Lasse Stefans tänd ett ljus önskad här i förmiddag i P4 Västmanland från Moa i Fagersta som fick den låten. Klockan är 13 minuter över 11. Filip har dragit iväg för att träffa ständigt aktuella Kjell Höglund.